Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Snygg man är, va? Jag står här och försöker frysta frysen och använder mig av stekspaden som verktyg för att det ska gå fortare. Tänkte göra en video där jag fixar ordning här. Ni vet, i skafferi, skåp, klädkammare, lite sånt, så vi klipper ihop en video sen när allt är klart. Så det kommer ju vara olika dagar, för det orkar inte jag nu, för jag mår inte så bra egentligen. Jag är lite sjuk. Men så är det. Snart klar faktiskt. Detta är tipset. Det går mycket snabbare när man skrapar bort. Så ja, ska jag göra ordning och rensa i lådorna också, men vi får se vad jag filmar. Så ni får helt enkelt följa med på denna video. Tack för att ni kollar. Välkomna tillbaka. Tänkte fortsätta videon och köra klädkammaren. Får se hur långt jag hinner och hur mycket som går att filma, för det, ja, det ser ut som det gör. Detta har jag att jobba med. Här, vi har Jonathans kläder här och lite böcker. Ljusstakarna ska till sina lådor där, bland annat kuddar som ska packas ner med tavlor. Sen har vi oorganiserat här som ska rensas. Ja, ni fattar grejen. Som jag tänkte så gick det inte att filma, men detta har jag rensat ut. Många påsar med Jonathans gamla kläder och lite skräp. Men så här blev det hittills. Det behöver fixas lite till. Men ljusstakar och så är där uppe. Lite kaos på översta hyllan med verktyg och sånt. Här ska vi fixa lite till. Här är nästan tomt. Här lite som ska ut, men ändå. Skor är fixat. Sen har jag bara, här ska jag rensa och sortera ut, men jag ska snart jobba så då orkar jag inte. Så ja, ändå en hyfsat. Detta ska vikas upp. Det har jag haft i en korg innan som vi har tagit till Jonathan. Så ja, och där är han, lilla. Där var han 6 veckor. Gulligt. Lite så, lite mer behövs rensas, men det får jag när jag inte ska jobba. Ett av skåpen som alltid blir lite kaosig är här, så det tänkte jag att vi drar ut allt och viker om.
Så här blev det nu. Lite bättre. Jag har andra handdukar också som ska tvättas och vikas in. Men ändå bra. Tänkte vi ta mittenskåpet också. Här är en blandning mellan städ och produkter. Så det får väl rensas och ställas i ordning här också. Det blir smutsigt på de allra knäppaste ytorna. Så det är bra att vi rensar idag. Jag tycker att detta får ha en ny plats. Dessa får inte plats på nedersta hyllan. Det är därför de står där uppe bland rengöring. Så vi får se om vi får visa. Ibland är det bra att köpa på sig lite.